gör det. Och sen är det dessutom jättekul att känna igen öarna. Är det kul att få tillbaka till det var farligt? Fantastiskt. Det är precis ett år sedan vi startade här och det vi sa när vi rullade in här, det är som samman men ändå inte. Men det känns otroligt rätt det här att vi får ta med filmen tillbaka. All den uppställning som vi hade här under den här inspelningen, jag hoppas vi ska kunna ge tillbaka lite grann. Jag måste säga en sak till. Jag brukar inte vara så mycket att jag pratar, men jag har en kär vän som inte är här hos oss idag. Och jag fick ett ordentligt långt sms klockan 5.62. Nej, det kan det inte vara. 5.42 i morse. Peter Stormare, som var väl kanske den som bodde mest här av alla oss skådespelare. Han är fullt upptagen med filminspelning, men han vill hälsa alla så gott direkt från Los Angeles där han håller på att spela in att tacka för en helt fantastisk tid och han skulle inget annat vilja kunna vara här idag. Det här är tiden för honom, skriver han i mitt mejl. Kommer bli minnesvärd för hela livet. Han berättade om sin dotter. Det var här hon lärde sig gå. Det var här hon såg snön första gången. Så många hälsningar från Peter Stormare. Jag var tvungen att säga detta för att han slog ihjäl mig. Jag tror att det kommer att bli en väldigt speciell filmvisning ikväll på grund av att jag tror överkalixborna när ni ser den här ikväll kommer inte ni att kunna koncentrera riktigt på historien. Ni kommer att sitta och säga att ja, där är ju han och där är hon. Och då går de ut genom fel hus och in i fel dörr och allt. Det ska bli väldigt roligt att sitta med och se reaktionerna ikväll. Hoppas det går bra. Allt vad ni hörde var känt då. Ni måste se filmen minst två gånger. Det är det allting handlar om, eller hur? När kommer nästa film som utspelar sig i Överkalix? Jag brukar ju vara 3-4 år mellan filmerna, men jag återkommer ju regelbundet till Norrbotten. Vill vi vänta på länge? Nej, vi vill ha en snabbare. Hörrni, nu ska vi tacka så mycket för er. Ni får gå ner till er. Men Rolf och Kjell får stanna kvar och så ska vi hälsa kommunens kommunalråd. Birgitta Persson, välkommen upp på scen som formellt ska inviga den här mässan. En applåd för Birgitta Persson.